Ja, nu ser jag honom. Nu är det skönt för Elmer, vet du. Så, Elmer on stage. Du kan njuta. Nej, jag ställer inte brädan tvär. Långa svängar med snowboard. Yes. Åh, vad skönt. Lovely. Jag gick in bland träden där. Perfect. Det blev så dåligt med film. Perfect. You liked it? That was nice. That was really nice.